Hallå och välkommen tillbaka till en ny NitiGeku-video. Idag så hade jag tänkt att vi ska förbereda lite farmer. För jag ska försöka se om jag kan fixa lite träfarmer och sådana grejer så att jag slipper behöva gå och köpa från Nikitas shop hela tiden. Jag ska se om jag kan även göra en källare i mitt hus som leder till någon större basgrej här under. Så att jag kanske kan ha någon farm där under också. Det är kul att se om jag kan fixa också en autofuel-maskin till den här också. Så det blir lite sådana förberedningsgrejer till förmodligen kanske nästa avsnitt då vi ska bygga detta huset. Och sen så, ja, muren ska vi ha. Har det huset alltid stått där? Eller ser jag det nu bara för att jag har Distant Horizon? Har det stått här innan? Ett väldigt coolt hus, men... Okej, det räckte inte så långt. Men vem är det som har byggt detta? Vänta. Home of... John, okej. Okej, men då vet jag var John bor i alla fall. Men i alla fall, vi ska se om vi kan fixa våran lilla farm. Jag funderar, ska vi göra det här ute? För här vill jag typ göra någon liten... Ett custom-träd typ kanske. Och sen en liten entré, om man säger till. Jag vill inte... Då ska vi bara ta det typ där. Den farmen, gamla farmen var redan. Så vi plockar på oss lite saplings. Vad vi nu har det någonstans. En har vi. Okej. Vi hade ju lite saplings här borta, men de antar jag har försvunnit nu efter ett tag. Så jag tänker att vi rensar lite block här. Jag tror min spel skulle krascha där, men det gör vi inte. Rensa upp lite block här bara för att vi ska få en så öppen yta som möjligt för att vi ska kunna göra detta. Sen får vi själva hugga ner de här träden också. Så jag tänker att vi ska göra någon slags markering här vart trädfarmen börjar och vart trädfarmen slutar. Så här typ. Och så sätter vi ut detta. Så. Och sen så börjar vi sätta ut lite saplings här. Kommer säkert komma några fler saplings här också. Där har vi en till exempel. Där har vi en till. Alltså tre till och med. Där har vi en till. Det är som att kolla på när gräs växer. Fast löv försvinner. Där har vi inte de sista. Utan vi behöver en till. Vilket av de här lövblocken ska släppa den sista? Jag gissar på det blocket där. Jag har aldrig haft så här kul innan i Minecraft. Jag hoppas jag kommer få en till. De börjar försvinna ganska snabbt nu. Nej, det är lövblocket som jag gissar på för sån. Alltså på riktigt ska jag inte få en till. Kom igen. Det ser ut som att om inte det sista blocket kommer ge mig en. Så kommer jag inte få en. Ja, istället kommer det, kom det upp ett träd istället. Där, okej, så. Så, nu låter vi allt det här växa. Sen går vi och hugger det när det är färdigt. Nu hade jag nog tänkt att vi ska se om vi kan göra en liten källare här. Så vi hugger ner detta. Och så tänker jag att vi börjar med såna här trappor sen. Och sen tänker jag mig att vi borde kunna ta bort det också. Ja. Och så gör vi likadan layout här. Där vi har en liten plattform där vi vrider på oss och sen går vi detta hållet liksom. Ett sten. Oj, där har vi emerald helt plötsligt. Det var länge sedan man såg emerald bara ligga sådär. Inte för att jag behöver emeralds, men ja. Och då ska vi bara helt enkelt gräva ut detta tills vi har en ganska så stor yta. Jag vill gärna nog kanske hugga med silk touch så vi kan få clean stone, eller om man säger stone. Aj då, här har vi ett litet problem. Och det är att vi är tydligen redan utomhus och det kom ner en gravel. Där har vi ett litet problem, men inte så stort kanske. Då får vi helt enkelt bara hugga så här lågt i tak liksom. Så kanske i längd, eller i bredd eller längd eller vad det nu är för någonting. Och sen så mer åt det här hållet liksom. Så kanske typ, ska vi börja så här kanske? Jag ska nog bara gå och hjälpa. Då ska vi se, duno. Du, vänta. Grönvarg. Där.
Tack så mycket. Inga problem. Så där. Då tänker jag väl att vi hugger ut detta då. Så då har jag grävt ut någorlunda här. Men jag kom på en grej att det kanske är lite onödigt just nu. Eller det är inte onödigt för det ska ändå grävas ut någon gång. Men tanken är att jag ville ha min stengeneratorgrej här. Min stengeneratormaskin. Men sen kom jag på att jag kanske vill ha den ändå i min mine. Eller vill jag det? Det är nog nästan mer simplare egentligen om det är i mitt hus kanske. Men vi kommer behöva ha lite lava om vi ska ha en sån. Så vi kommer behöva göra en till hink. Och sen kommer vi behöva gå ut på lavajakt. Här har jag sett lava. Och jag ser lava. Och jag tror det ska bara räcka med en hink. Just det, kom på att vi måste laga vingarna också. Kanske egentligen bäst att jag drar och gör det nu så att de är lagade. Och inte går sönder när som helst liksom. Så lagas den ganska snabbt. Ja, vi kan till och med laga andra saker. Okej. Ja, det var det som riktade. Då ska vi se. Då ska vi fram med redstone-lådan. Så vi tar fram våra hoppers. Och sen så har vi lite trä på oss. Så vi gör en workbench, vilket vi säkert har massvis med där uppe redan. Men jag gillar av någon anledning att göra fler workbenches. Så vi börjar göra så här. Och sen dra ut det så. Sen får vi se hur långt. Här kan vi inte hugga mer. Kan vi hugga om. Den kan vi hugga. Okej. Okay. Det ska vara vatten där, ja. Så då kan det vara bra att kanske göra lite såna här. Vi borde väl kunna bara göra så här, tror jag. Oj. Här ska det ändå vara blocks. Men här ska vi göra så. Skulle nog kunna göra egentligen. Nej, inte så. Utan vi får göra det. Vi måste sätta block där först. Så. Då står vi så och då kommer den täppa till vattnet. Som kommer vara här. Så gör vi detta till den här infinite water-grejen. Så tänker jag rätt nu, så borde ta bort den här dirten bara för att för säkerhets skull så inte det typ börjar brinna eller någonting, men det ska inte kunna brinna. Om jag häller i lava här nu, då borde det bli sten. Jajamän. Och det är lite långsamt nu, men jag tror att det kommer, ja, det är visserligen kunnat lägga lavan i mitten där. Så om jag nu tar en silk touch, så har vi en stengenerator. Oj, där. Men då har vi en stengenerator. Här kan vi då stå och hugga en massa sten. Härligt. Vi kan hugga de här träden. De har börjat växa upp nu i alla fall. Det är ju 90GQ-möte om en halvtimme, så jag antar att jag kan spela in lite av det och så får ni se en ihopklippt version av vad som hände på mötet. Vi skulle kunna egentligen med det träet som vi fick nu bygga en tidig tillfällig version av en bro som ska gå över till Green Wolfs skylt där det står att han ska ha ett torn där sen. Så vi skulle kunna bygga den lite snabbt. Så om vi omvandlar detta till planks och så drar vi bara en liten bro över här. Sådär. Då har vi en tillfällig bro i alla fall. Sen som vanligt tänker jag också sätta ut en skylt bara för att det skulle lätt att komma ihåg att det här är inte den bron som ska vara där sen, utan det ska bli en finare bro. Vi sätter en skylt här. Tillfällig bro. Så har vi någonting att gå över. Jag kanske till och med kommer sänka ner den här stegen. Den riktiga bron sen. Men så länge får det här bli den tillfälliga bron. Men jag är egentligen färdig här. Så jag antar att det sista av videon nu får bli någon slags
ihopklippt version av det här mötet som ska vara då. Tjena! Tjena! Hur är läget här då? Ja, men det är bra. Jag kikar in här. Jag funderar lite grann här om jag måste skriva något roligt på faktiskt skylt här istället. The Firekeep Haver. Men jag kommer inte på något bra än. Nej. Har du röstat någon gång? Nej, jag tror jag var med på något möte en gång när jag inte ens bodde här. Så jag vet inte vad jag riktigt gjorde på det mötet, men jag anmälde. Ja. Ja, jag vet inte riktigt om mitt hus räknas in här, men jag har skrivit upp en liten punkt här på listan. Ja, okej. Hoppas det blir genomröstat. Ja. Det vore perfekt för mig. Är det bara att ta en stol som är ledig? Oj, jag har ingen aning tyvärr. Ja, okej, då vågar jag inte göra det än. jag vet att de, jag antar att det är någon som det står skyltar på här i alla fall. De är ju upptagna. Ja. Men det känns som att det fattas väldigt många namn. Mm. Men det blir ju då din första också, va? Ja, mitt första möte. Ja. Ja, men du, vi ses på mötet sen. Yes, gör vi. Mm. Hej då. Hej då. Taggar för möte här då, snart. Mm-hmm. Ja, just det, det blir... Oh, nu. Det var någon, det är någon uppe i taket. Va? Oh my god! Hej. Hur länge har du varit uppe? Ja, så. Tjena. Jag hade mutat min mixer. Mm, okay. Oh. Själva då, hur är det med er idag? Är det bra? Är det bra? Hej du. Det är skitbra du. Bra. Härligt, härligt. Linda, hur är det med dig? Ja, så alltså, det är jättebra alltså. Åh jävla. Oj, jäklar, du låter ja, härligt, bra i rösten. Och... Kan inte du vara talman då? Jag tycker. Nej! Ja, Linda för talman. Nej. Varför har Badankes hög stol? Ja, du Badanke. För att hon är bättre än alla andra. Nej, men ja, jag stod alltid på ryggstödet. Där. Ja. Och då så bara, vi höjer upp din stol istället. Alltså. Ja, klockan är 19 hörni. Klockan är, du är åskådare och du verkar ha mest prat här. Men ja. Vad sa du? Va? Ja, du har ingen röst nu. Inte jag. Eller har du ett hem? Ska vi rösta om att nu du ska få rösta? jag har ett hem, men vi kom fram till att det var ju typ 100 block utanför murarna. Mm-hmm. Så murarna som inte är byggda så att... Okej, då börjar vi då mötet då. Klockan är då 19.01, vi är en minut för sen. Den sjätte, vad fan är det? 6/22, 2024. Den här lördag, efter midsommar. Jag ska då ta och kolla runt biljetterna tänkte jag säga, men... Det är så kul. Jag har ingen biljett tyvärr. En skylt. Här är min biljett. Din biljett. Vad är din biljett? Vad är din biljett in till salen? Du är utan röst. Det. Va? Ska man ha en biljett? Ja, biljett. Vet du vad? Du får fri passage för den här gången. Ah. Okay, hur som helst. Marcus, vad är din biljett? Den är här. Där. Okej. Ja, det är en bra biljett faktiskt. Okay. Kruka! Okej, Adam är ju inte här. Kraften, vad är din biljett då? Vad har du för biljett? Du får muta som biljett. Oh, jävlar. Ja, det var faktiskt ganska bra biljett. En av de bättre. Har du ingen biljett? Nej, jag sa det förr, jag har ingen biljett. Visst inte, jag glömde bort det. Ingen biljett och ingen färg på namnet alltså. Nej, men som att har, alltså, det är som mig så får du fri på saker. Okej, jag har rätt för det. Tack. Duno, Cat, Firecape, Haver, vad är din biljett? Oj! Oh my god! Vad händer? Fånga håller du på? Oh my god, du håller på att ta sönder hela systemet. Vad kan rösta med dem här? Ja, det röstar ju med dem. Okej, jag tar emot dem. Jag ger mig, herregud. Jag är här idag, det är jag. Men vakten, vad är din biljett? En karta. Oj, nu råkar jag rita på den här. du får tillbaka den som ett tack. Det är signatur. Stina, vad är din biljett? Ett bröd. Eftersom att du gjorde det så får du en guldmorot tillbaka. Tack så mycket. Åskådare Smurö, du, vad är din biljett? Ja, jag råkade hitta någons öga på vägen hit. Öga? Okej. Ja, men det... Det var där fan inte kom till mötet. Ja. Vi kan se förbi där, det är lugnt. Så, vi har ju då gått igenom alla biljetter, de är godkända. Jag har ju blivit rikare på den här affären. Hur som helst, vi börjar då mötet lite gott med att... ansökan om att bygga nytt modernt hus där Pads hus ligger.
av någon som inte kan rösta. Ska vi rösta om han först, om han får rösta? Den är snurre. Jag tycker att vi... Ja, jag tycker vi gör det. Så blå är då om han får rösta då. Ja då. Och sen gul är då nej på att han inte får rösta. Såklart. Och det verkar ju som att Snurre får rösta det här mötet. Så Snurre, välkommen ner för fan. Applåder, applåder. Har vi applåder här i salen? Har vi applåder? Har vi applåder? Tackar, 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 tackar. Bra. Och nu trim punkt direkt åt Snurre. Du behöver, ja. Vad har du till försvar på det här då? Den här frågan. Det är lite försvar. Ja, kom upp här. Tänk på att du är anklagad. Det är så här, till mitt försvar. Jag har bara lite skogsstuga ute i skogen just nu och tänkte bygga ett hus lite närmare stan här, kanske till och med inne i stan. Och då gick jag med på dank och vi gick runt och kollade lite grann och såg att Pads hus inte har blivit färdigbyggt, även när det har påbörjats att bygga för ett år sedan. Och då tänkte vi, undrar om man kan bygga ett nytt modernt hus där istället och riva det som är halvbyggt där borta. Så att mitt förslag är att jag får bygga ett nytt hus där istället då. Det gör vi då. Vi röstar då om att, vad heter det? Det du sa, ja på det. Nej men, ja, det var, om han får då byta ut Pärs hus då. Ja på att han får det. Och vi kontaktar Pärs. Ja på att han får, vilken färg? Blå! Blå är då ja. Och gul är då nej. Antingen ja eller nej, rösta du. Jag tycker man kan komma med det argumentet att man borde få göra det. För har man inte bytt klart någonting så litet på så lång tid, då har man liksom inte... Ja, men det är väl ändå man har fråga honom. Då går vi vidare till nästa... Nu lämnar hon. Hon bara försvann. Som en röst. Ja, okej. Vet du vad? Det är nog lugnt. Hur som helst, vi går vidare till nästa punkt. Det är då att vi ska... Ansökan om att bygga ett gammalt hus där Snurre... Vad fan står det? Ansökan om att bygga ett gammalt hus där Snurre kommande. Max, du måste kommande. Artikulera orden. Och läsa vad är det för ord? Vad fan är akulera? Vad fan är det? Jag är inte talar. Du måste läsa långsamt. Nej, men... men okej, ansökan om att bygga gammalt hus där Snurres kommande, blivande, nya, moderna hus ska vara. Ansökan om att bygga en skyskrapa där det där gamla huset... Ja. My god, du läser så långsamt att jag hinner glömma av när jag snackar om innan. Ja, vet du vad? Okej, det var någonting om att... är det Snurre, är det här din punkt, eller? Nej. Vaktan, är det din punkt? Det verkar ju nej, vara väldigt... Nej, det är inte min punkt. Men vem fan, vems punkt är det då? Ja, men jag förstår inte frågan. Förstår du frågan? Snurre vill ju bygga ett nytt hus vid Pads gamla hus. Och någon vill bygga ett gammalt hus på Snurres alltså blivande nya hus. Jaha, så det är liksom dubbelmacka på det här? Att, ja. Jaha. Och den här personen som vill bygga det här äldre huset, den är anonym. Jaha, okej, okay, men bra där. Hur ska man ens rösta igen? Om man inte ens vet vem det är så ska nej, vi alltså... Det kan vi fråga. Ja, det är ju och jag kan intyga att det är inte min punkt på alltså, full heder. Liksom. Nej, men det är lugnt. Jag tror på det faktiskt, jag tror på det. Men är det någon som vill räcka upp sin hand på den här punkten? Annars så blir jag galen. Ingen. Nej, ja. Här har vi en ny punkt om att ansöka om att bygga en skyskrapa vid det gamla huset. Men vadå för gammalt hus? Alltså vad är det här? Alltså, vad... Pads hus. Men det är Pads hus det enda gamla. Jag ska läsa det här. Ansökan om att bygga en skyskrapa vid det gamla huset som tidigare eventuellt skulle vara Snurres nya moderna hus. Färdkraft originellt var uppsatt. Men oh my god! Okej, okay, det är ingen som har sagt någonting om det här heller då. Men skyskrapor är coola och så jag menar, vad tycker ni? Vad tycker ni om den punkten? Vi vet ju inte ens vem som ska bygga nej, det. Nej. Vi hoppar över den där jävla punkten också då. Men vad är det som är så hela vid Snurres gamla plats då? Alltså jag fattar inte, är det någon... Snurre, vad har du att säga? Men Snurres gamla plats? Ja, men tydligen gamla plats. Ja, men nej, det står väl Snurres eventuella gamla plats om
det som tidigare hade gått. Alltså vakten, det låter väldigt suspekt. Du vet exakt vad det står. Ja, det är för att jag läste ju boken innan jag... Aha, ja, absolut. Jag kan säga att alla tre punkter är skrivna av tre olika människor. Men hur fan vet du det då? Jag skrev det första och vakten skrev det sista. Vem skrev den andra? Jag vet inte. Skyskrapan ska vi ha, men inte den innan. Men vad fan, då är du här ju. Vad fan säger du nej för? Hallå, då jag har inte sagt nej till den. Det gjorde du väl nyss? Spola tillbaka, jag har inte sagt nej om den tredje. Okej, vänta. Spola tillbaka. Jag har någon klipp så här. Klipp det där, klipp. Hur som helst, vill du bygga en skyskrapa då? Där eventuellt Snurres gamla hus ska vara då? Nej, det var bara munbajs. Va? Jag ville bara fortsätta skämtet. Men nu, om vi röstar, jag måste ju bygga en skyskrapa där. Majs, en skyskrapa så nära, det är asnice för min brand. Min hjärna smälter och jag vill prata om kycklingar istället som har gjort en kycklingfamilj i sorteringssystemet. Och det är någon jättearg kund här som har skrivit den här punkten. Det är jag som är den arga kunden. Men kom fram då och klaga för fan. Jag har ett klagomål. Jag satt och gjorde mitt i sorteringssystemet. Det jag gör, vet. Va? Vet ingen vad jag gör i sorteringssystemet? Jag håller på att sortera och sånt. Gör det bättre. I alla fall. Någon har i alla fall tyckt att det var väldigt kul att lägga en stor jävla skit med kycklingar i systemet på sorteringslinan så att det ständigt 24-7 ploppar in ägg i buffen. Och precis efter sorteringen av ägg också. Så de hamnar inte ens i äggsorteringen som finns. Vänta, så du klagar alltså på att du fått gratis ägg av någon snäll människa alltså? Nej, jag klagar på att hela alltså, sorteringen kloggas upp av ägg. Inomhusgående hönor. Okej. Okay. Frigående inomhus. Men om vi ska vara helt ärliga nu så... Ja, det var inte frigående för de satt en bur på bandet. Okej, okay, men blå för jag och gul för nej, eller? Ja, va? Ja, nej, jag tänkte bara... Vänta, vad ska vi rösta på? Vi ska inte rösta på någonting. Jag vill bara veta vad det var som gjorde så jag kan göra en uppercut i deras nylle. Jag tror det var Emil faktiskt. För han raidade mig. Men hallå. Gjorde han? Ja, eller nej, alltså... men hallå. Slice och ägg. Ja, slice. Hallå. Slice plus ägg lika med skyldig. Klart. Blått på det. Mm. Okej, okay. Är Slice skyldig? I så fall är jag blå och nej. Ja, okej. Okay. Han är skyldig alltså. Han är skyldig helt enkelt. Då får vi kolla in straff nästa gång när han är här. Ja. Herregud. Bra punkt. Applåder. Äntligen lite rättvis. Vi har nog en sista punkt här. Det var att John har ett riktigt hem. Ja, får jag komma upp? Ja, visst. Ja, tack. Ja, nej, men det kanske jag har ju bott i Emils källare lite, men jag har något tog glädjande. Jag har ett nytt hus nu, ett mansion i staden som ni kan hälsa på, så att ni vet. Ja, hej då. Ett mansion, va? Jag var där innan, det var fan avsäkert. Jag sa det också. Ja, jag tyckte också att vi visade den. Det var då sista punkten då för det här mötet, men jag tänker då ställa klassiska frågor. Har vi någonting på övrigt? Olof? Ja, ett magitrick jag vill visa alla. Magitrick? Mm. Ja. Mm. Och jag behöver dig här, Max, på sin. Det här involverar dig. Oj. Är det nu jag blir bannad, eller? Du ska ha en flick. Hej då, grabbar. Hej då. Nej. Jag vill bara att alla klickar på F1. Ja, det har gjort det. Ja. Kan jag också göra det? Hur Max namn försvinner med mitt är kvar. Vad betyder att han är nobody? Men, ja, men John är med ju. Varför? Nej, vad är det här för något? Ta på F1. Ta på F1. Vilka är det? Jag kan inte se. Oh my god. Vad heter de? De är namnlös. Jag har faktiskt en punkt också. Det är väl då att eftersom att det finns två nya spelare här på servern. Det är ju då Stina och Snurre. Jag vill att ni kommer på scen. Jag vill att ni två kommer upp på scen. Jag har en liten gåva. Ni får ta härifrån hur mycket ni vill. Okej, det är mitt... Wow! Vänta, vad är det för något? Jag är också ny, Max. Jag tar det. Ah. What? What?
Ja, det är första gången jag fick. Det märks att Stina var bortskämd på den här servern. Och ja. Med ögonen ja, jag har inte fått på att jag lånar. Jag lånar. Låna på helt stort. Ja. Tack för det fina välkomnandet, Max. Jag hoppas inte det där är de Iron Pickaxe som jag gav dig i mängder av. Vänta, vad, nu börjar mötet ta sitt slut här. Så jag tänker att vi avslutar mötet här. Om inte någon annan har något bra, att inte något annat. Klockan är då 19.22. 06.22.2024. Den här lördagen. Innan jag säger hopp och lek så går vi hänga med John och inte alls prata om det Olof nu sa. Annonsen igen. Nej, jag är viktigare än Olof. Jag ska bara hitta rätt. Hittar du inte ditt egna huvud? Det är här borta. Älskar folk som inte hittar hem. Jättefint. Vänta, gick du från en källare till detta? Han bodde under några steg. Hur många trappor har du? Han bodde som Harry Potter. Jag lärde mig mycket från Emil. Alltså. Men om vi ska gå till andra våningen. Kan ni följa med mig här? Här nu är vi på andra våningen. Man behöver en guide för att gå till andra våningen. Ja, jag tror det. Här var andra våningen. Men nu kan vi gå till tredje våningen. Så får vi gå upp här. Men då får vi gå upp här också. Okay. Och sen ner här. Nu är vi på tredje våningen. Okej. Så måste gå upp och komma ner. Ja. Väldigt effektivt. Men fjärde våningen är ju enkelt. Det är ju bara här upp. Ja. Jag får en känsla av att typ alla rum förutom bottenvåningen är liksom utkikston. Översta våningen. Det är också en utkikston. Ja, jag vill ju hålla koll på vad som händer i staden. Liksom. Han gillar sig bra ut här, ser jag. Då brukar jag titta på kraften om kvällarna, eller om dagarna menar jag. Ja, medan kraften bygger där borta sitter och kollar in. Ja, det är bra att du håller koll. Det värsta hade varit om någon sköt ner mig härifrån. Får man? Alltså, om du frågar så... Där luftboll. Alltså, får man slå dig? Ja, men det kan komma konsekvenser. Men... Oj, vänta! Det var oj! Vem var det? Vem var det? Ska jag ta fram hammaren? Ja, nej. Passa dig. Det är bäst att jag håller den här, jag tror. Psst, jag vet inte, Stina. Stina! Det var inte jag! Ah! Aj! Det blir inbördeskrig här. Nej, men det var hela mitt hus. Det var inte så mycket, men...